Här har man då en vilopuls på 65 slag per minut. Hur stor är ökningen i procent när pulsen blir 90 slag per minut? Så då får vi titta på förändring genom ursprung. Sådär. Och förändringen, den är ju då från 65 till 90. 65, 75, 85 till 90. Så den är ju då 25 slag. Och ursprunget, det är ju 65 slag. Så 25 delat med 65. Det blir ungefär då 0,3846. Och då är frågan, hur många värdesiffror ska vi ha? Ja, eftersom att vi har två värdesiffror där och två värdesiffror där så kan vi nöja oss med två värdesiffror. Och då blir ju det här då 38% här då. Så svar. Ökningen är 38%.